dags att gå upp för att åka till Gran Canaria. Så, stänger vi väskan. Nu sitter vi på planet och vi har fått besked att vi behöver vänta ungefär en kvart här beroende av att vi är så stabil med slottiden här. Flygtiden kommer ta 4 timmar och 45 minuter, säger kapten. Dags för start snart. Grader. Jag tror det. Va? 25-26 grader. Nu åker vi transferbussen till hotellet. Det är fint väder. Dags att checka in på hotellet. Nu kommer vi till rummet.
Jag vill se bo en vecka. Det luktar verkligen nystädat här. Mm. Havsutsikt, inte dåligt. Poolområdet. Här har vi någon som går omkring och spelar saxofon. I morse så var det kallt och regnigt och lerigt när vi lämnade bilen på Landvetter parkeringsservice. Och nu ligger vi här och har det gött. 5 grader ungefär. Inte ett moln på himlen. Det är dags för den dagliga glassen på Spar. Ja. Det är på andra sidan gatan från hotellet där, så bara kommer jag i vägen här. Utan att gå på övergångsstället.
Nu är det söndag morgon och klockan är ungefär 6:20 lokal tid. Och vi är på strandpromenaden och ska ta vår första motionsrunda här för vår semestervecka. Solen är på väg upp. Så det har precis blivit ljust. Längst bort där ser man Mas Palomas öknen. Börjar vi springa. Det är bästa tiden på dagen, har varit ute och sprungit en 7 km och sen så satt sig och ska äta en god frukost. Sen ska vi gå vidare till stranden. Efter att ha varit vid poolen på hotellet i några dagar så är vi idag vid stranden. Det här är idag är riktigt skönt väder också. Varmt. Man får gå i och bada regelbundet för att svalka av sig.
Jaha, nu är det dags för den dagliga glassen. Ska vi se vad vi ska ta för någonting idag då. Det är en jordgubb där borta. Hola. Hola. Har en bäger, tror jag. Har du bägare? Ja, just det. Jag heter bägare. En kapp. Mm, nu sitter vi och äter glass. Mums. Sitter vi på restaurangen Capaccio och vi ska äta tapas. Här kommer kiparen så vi skriver beställningen. Are you looking for a new restaurant? No, I've already eaten. Hej.
God morgon. Nu är klockan strax efter 7. Och ser att solen börjar komma upp lite grann längst bort där. Ja, nu ska vi göra oss i ordning så ska vi ut och springa. Bort på strandpromenaden. Tar man gatan ner till vänster så kommer man dit. Ett par hundra meter ungefär. Idag är jag ute och springer på stranden. Se så vackert det är. Solen har precis gått upp bakom molnen. Här börjar Mas Palomas öknen. Ja, jag springer en liten bit till så vänder jag. Sen ska det bli gott med frukost på hotellet. En rejäl frukost. Alla hittar något sätt att tjäna pengar. Hitta någonting. Vad tycker du om frukosten? Något. Kommer fram i bakställen och tränar. Går ifall baklänges. Man hör vågornas brus. Rogivande. Termometern där uppe visar 29 grader, men det tror jag är lite för mycket, kanske 26-27 i alla fall. Skönt i vattnet, varmare än på poolen på hotellet, känns det som. Kan man få thai-massage på stranden om man vill?
Idag är det sista morgonen. För då ska vi åka hem. Så nu har vi gjort löprundan här på morgon. Det är ju ganska buligt att ha kommit till mig och droppa regn just nu. Det ska bli en bra dag att åka hem på. Temperaturen är 25 grader i sån här. Stannar på den ungefär kanske, lite lägre möjligtvis. 23. Sånt. Jag känner mig lite sleten i bena. Runt i en sena som var nere i foten. Och det har gjort att jag får använda annan löpteknik till att sätta ner framfoten mycket mer. Och då tar jag på vadmusklerna istället. Så det känns. Det är bra. Skönt att träna. Om jag kommer hem sen så får jag bli lite vila. Nu sitter vi och väntar på bussen som ska ta oss till flygplatsen. Jag tror inte stund att vi vet aldrig riktigt när den kommer här också. Det var plus minus 30 minuter. Så bara vänta och se. Dags för incheckning. Säkerhetskontrollen. Säkerhetskontrollen så kommer man in i butikerna. Spritbutiker och parfymbutiker. Så alla måste passera där igenom. Sitter vi och väntar på flygplatsen. Tråkig väntan. Skruva snart. Båda tror jag. Så vi är på planet. Det är dags att åka iväg.